Det här är Vakna med Energy. Live vid kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Vi välkomnar ingen mindre än Ola Svensson. Tack så mycket. Tackar. Läget med dig? Det är bra. Det är bra. Det är tidigt, men... Jag tycker att du ser oförskämt fräsch ut. Är det så? Vad härligt. När gick du upp? Jag gick upp klockan 06.05, ringde diverse personer och försäkrade jag, lite så. Men jag, det ringde ingen klocka, det var folk som ringde på till dig. Ja, eller jag hade en klocka också. Men det behövs mycket alltså. Är du svårväckt? Ja, lite olika. Men... jag tror att jag är ofta väldigt svårväckt. Mm. Mm. Fast mer lättväckt lite senare på dagen. Såklart. Du har förstått det här. Jag kan ge med. Vi är ju liksom fortfarande sensommarläge så här. Så vi frågar alla våra gäster. Hur har du haft det i sommar? Jag har haft det jävligt bra alltså. Det har varit en mäktig sommar. Jag har fått uppleva sjukt mycket. Fått resa väldigt mycket. Träffa. Var har du varit till exempel? Jag har varit i... diverse länder, Ryssland, en hel del Italien, Tyskland, LA kom jag från nu för ett tag sedan. Inga charterorter precis. Ryssland kändes väldigt ocharterigt. Är du stor i Ryssland? Nej, det vet jag inte. Det är väl kanske, nu har jag släppt egentligen en låt här. Den har gått bra liksom, gått väldigt bra. Så att jag... men stor vet jag inte. Alltså, ja. Nej, men du har varit där i ren promotion. Ja, promotion och även gjort ett x antal gig liksom. Mm. Runt om. Vad tycker du om Ryssland? Oj, det var spännande. Det märkte man ju. Oj, vad vi... Ja. De lyssnar inte på oss. Nej, nu kan vi vara lugn. Men Martin har varit i Ryssland, så ni kan ju jämföra det här. Nej, men det är ett speciellt land alltså. Ja. Det är det. Och det är också väldigt intressant att komma ifrån... från trygga, ordningsamma Sverige till ett Ryssland. Där man är typ... jag vet inte. Man ber om reverb typ i så här tv-program som har så här 10 miljoner tittare och de vet uppriktigt inte vad ett det reverb är. Nej. Och det är lite extra eko kan man väl säga. Ja, exakt. Så att, jag tyckte det var obehagligt när man gick på disco. Alltså vakterna på diskot hade liksom... i Ryssland. Pistoler och liksom... Ja, exakt. Man bara, wow. Det är lite sådär också. Lite hårdare. LA då, var du där och jobbade med musikproducenter? Precis, eller? Jag skrev lite och spelade in en video och lite möten och sådär. Så att det var väldigt roligt. Jag var där i 4 dagar. Det är ju härligt att vara där. Verkligen, jag kan tänka mig att det är en plats för Björk alltså. Ja. Skoja inte. Nu ska vi inte prata om det. Antingen LA eller TV-rutan. Vända helst den han trivs i. Tycker jag ändå knivskarp analys. du gör ju allt under egen regi just nu. Precis. Är det värt det? Vad lägligt den frågan kommer. Ja, det tycker jag. Absolut att det är. Men det är inte alla gånger. För att, alltså jag är kontrollfreak liksom och vill verkligen ha ordning och reda och vara... inne i alla olika moment liksom och styra för att det ska bli jag liksom. Så att det inte är någon annan som säger till mig hur saker ska se ut och låta och så vidare. Så av den anledningen, den kreativa delen, så är det otroligt befriande. Sen är det klart att min mani som ligger och ruvar stundtals kan bli jävligt jobbig alltså. Ja, och ta väldigt mycket kraft. Så att vissa stunder... är det inte värt det? Nej. Men 7 av 10 är det absolut. 7 av 10. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.